en tid. Kort. Woo! Är du klar? Klar du det, Mia? Nej, vänta, Danne, kör inte, jag kommer. Oh my god, kör inte. Hoppar det där, Danne, hoppar det där. Bra, Emilia, 1.35. Det gör att jag springer. Danne, ta det till Stefan Holm på det. Och sen lägger du dig i den. Och så skriver du dig i OS-dag, va? Danne, du suger! Ska jag fortfarande klippa in